Tjena, välkommen till Överklass, den svenska ölkanalen. Jag vet inte, ni har väl noterat, jag har fan ljus tänt jämt. Jag tycker det blir mysigt, jag har fan kommit in i ett ljus. Jag vet inte om jag håller på att bli gay eller vad det är. Men ja, ni får ta det. Det är som det är. Ja, så är det. Jag researchade den här idag och jag har varit dålig här. Men jag är fräsch nu igen, så jag tänkte fan jag måste pröva nu. Jag har varit så jävla sugen på det. Portugis! Hoppy triple, vadå liksom? Trippelhumrad, belgisk stil, vadå? Okej, okay. Tocalimato, vad säger man på portugisiska? Jag är dålig på portugisiska. Hoppy triple, belgisk triple, så är det. Vart har jag gjort av öppnare då? Typ här kanske. Vad skulle jag säga? Jag har inte druckit något härifrån tidigare, obviously. Bottle cap grejs i Mois. 9% ligger den här på. Man kan köpa den via Hopt för 3,8 euro. Om man vill. Det ville jag. Det gjorde inte jag. Jag har bytt till med den mot någon som inte är skitsamma. Rätt. Fräsch, gul, tätt, vitt, skum. Snyggt. Fidencia Emilia Romagno Italiano. Vad sa jag portugis? Fel, det var helt researchen på portugis också. Förlåt. Bra idiot. Den är ju naturligtvis italiensk. Ja, jag skiter i det. Jag kanske kan klippa i början och ta bort det där. Annars får det vara så. Då får jag bjuda på den. Jag har researchat 10 öl idag. Skitsamma. Trippelhumblad belgisk stil från Italien. Det luktar lite belgisk vitt i botten. Lite söt humle. Lite så torrt. Inte så mycket arom. Vi testar väl då. Spännande! Okej. Did not expect that. Så jättemycket munkänsla, men runt, jättesött, men torrt. Vad fan var det där? Det är något kraft, det smakar inte som den här maltpotentiella, utan det smakar liksom monumentalt tjockt i munnen från början. Och sen blir det lite bitterbeskt som inte blir behagligt egentligen. Inte druckit något liknande skulle jag vilja säga. Spritigt, tråkigt också efter. Viljan finns ju där och den är ju som den är. Men det kommer ju inte fram i den här. Jag ska kolla, jag har ju fusklapp där också. Det står bara belgisk trippel. Den är inte torrhumlad belgisk trippel. Nej, den här är konstig faktiskt. Nej, nu har den här då. Jag har 15 vänner som har checkat in den här. Ska vi se vad de säger. Johannes Cirka, 2,25. David Hall, 2,25. Jens, 1,75. Hugo jobbar ju på Linköping. Nej, vad heter det? Bryggeriet där. Ja, ni vet. 3 satte han. Jonas, oklart vilken. 3,25. Johan Bengtsson, 2. Busy. Italiensk vete, säger Humlenisse. Känner att jag är tunn på is. Är på tunn is stilmässigt. Känner att det är belgiskt och att det inte är mitt paradnummer. Okej. Okay. Ja, nej, men den får inte jättemycket att göra. Han borde gilla den här
Dealen, nej, 325. Ja, nej, men den får inte jättemycket och jag är inte heller jätteförtjust i den här. Jag tycker att det smakar kvarmigt och konstigt. Den var tydligen med i Hopps heter den Beer kalender i år då, tydligen. Lucka 4 tydligen. Nej, men den här är inte god. Det är maltigt och det är för starkt. Eller inte maltigt, sötäckligt. Lite belgiskt, det finns absolut i botten. Men sen, det blir alldeles för och spritigt. Den är inte god. Jag sätter ett betyg på 1,2. 1,3 kan jag bjuda på. Så jag ska läsa lite om bryggeriet på stapplig engelska här också. Men 1,3. Slut. Since 2008, we're running the Beer Freak Show pushing the boundaries out of Italian craft beer scene. If you do not, it's our way, we do not do the... What the fan orka? Classic styles and innovate beers. Belgian or American traditions. On the whole, the mark of Tocalmatto. Lupaltore. Oklart. Exotic and extreme experiments on yeast and fermentation, exploring new tastes and flavors using fruit spices aged in cask, always and only beers of character. Den har förvisso karaktär, de har säkert uppnått sitt mål och de har försökt göra något speciellt här. I det här fallet blev det inte jättelyckat, som sagt var. Tjena! Thank you!